Nu ska doktor Mikael få rapportera de frågor som kommit in på temat MS. Och ja, rökning då, rök är inte bra. Det är en av de få faktorer som man faktiskt kan härleda till att det är sämre. Mm. Sen har vi fått många frågor vad det gäller kost. Mm. Och det är det känsligaste som finns. Jag tror inte, jag pratar ju om olika sjukdomstillstånd varje gång. Och då får vi frågor, varför tar du inte upp det här med kosten om den ena sjukdomen efter den andra? Och jag duckar icke för dessa frågor. Därför att när man inte vet så vet man inte. Och då börjar det spekuleras. Och det finns kombinationer. Och vi har några sådana här. Till exempel, varför tittar man inte på... Här, ska jag ta ett exempel? Gör det. Karin Larsson skriver till exempel. Dr. Terry Walsh har skippat mediciner för att stoppa sin MS och ätit antiinflammatorisk kost och blivit frisk. Ekologiskt grönt och färgade frukter. Flera föreläsningar finns på YouTube. Ingenting som man pratar om i medicinens värld, frågetecken. Ja, just det. Och jag, vi vill ju alla att, man ska, att våra patienter ska bli bättre. Men då vill vi ge då råd så där det finns vetenskapligt stöd. Och en allmänt bra kosthållning är väl jättebra. Men att lite ospecifikt undvika något som kanske ger lite mindre inflammation, tror man. Och därmed skulle man inte få MS. De kopplingarna kan man inte göra. Utan det finns inga enskilda saker som man kan undvika mer än att det, alltså grönt och sånt där, det är jättebra, det tycker jag också. Det ska man ju äta av fantastiskt många skäl, eller vad säger du, Petter? Ja, alla borde äta väldigt mycket mer grönt. Ja, det. Men det finns ingen speciell kostrekommendation för MS. Och det finns ingen speciell kombination av fettsyror och sånt som minskar symptomen. Jag tycker att bara för tydlighets skull så betyder ju inte det heller att du säger att man inte ska äta så. Utan du menar bara att vi har inga vetenskapliga studier som visar att det gör att man blir frisk. Precis. Så att, och du brukar ju alltid vara noga med att säga, mår man bra av det så gör det. Ja, precis. Ja. Och det här är var vi står nu. Kanske kommer man om 10 eller 20 år kunna komma med rekommendationer. Nu kan vi inte det på basis av det vi vet. Då frågar vi ifrån Karina. Hej, hur kan det komma sig att två personer som fått diagnosen MS blir olika behandlade? Ingen av dem har så kallad plack på hjärnan och övriga symptom är liknande. Den ena behåller sin diagnos medan den andra blir av med sin. Ja, det är också det här är nog det är ju en komplicerad sjukdom och symptomen sitter på olika ställen. Och jag har ju försökt ju likna alltså den här sjukdomen då drabbar ledningen och det som omger våra nervtrådar och det är alltså det här isoleringen runt omkring som är ett fett som heter myelin. Och beroende på var det här sitter så får man olika symptom. Beroende på, och ibland kan till och med nervtrådarna... Alltså var det sitter i om det går till en arm, till ett ben, till talcentrum och sånt där, då kan man få olika symptom. Så att, och det är komplicerat. Dessutom så är det ju en inflammatorisk sjukdom som man kan mest hjälpa när den är inflammerad. Allt eftersom man har MS så glider den över i en mer progressiv art där inflammationen avtar. Då funkar det inte med antiinflammatoriska medel. Så att då, det är så komplicerat. Så jag kan säga så att det kan synas vara två likadana sjukdomar, men det är det inte. Och de enda som har koll på det här och kan styra det här behandlingen är neurologer. Man måste vara mycket, mycket kunnig specifikt vad det gäller MS. Så att det är ingenting konstigt att man har olika behandlingar även om det synes vara samma tillstånd. Nathalie skriver så här, mamma fick diagnosen för snart 10 år sedan. Hur ska jag som dotter göra om jag misstänker mig ha diagnosen också? Jättebra fråga, för den är vanlig och det är ju där man är ju rädd för det alltså. Att, risken är fortfarande väldigt liten, men den finns 4% risk kan man säga. 96% chans att hon inte har det. Men har hon haft domning och sånt där, då bör hon söka en vårdcentral där man initierar, där man påbörjar utredningen. Jag kan inte nog betona, det finns ingen distriktsläkare som kommer att ställa diagnosen. Det gör man. Det finns speciella kriterier. Vi har fått sådana frågor också. Hur kan man göra? Vi har fått felaktiga diagnoser. Nu finns det väldigt hårt distinkta kriterier på olika sätt. Man ska ha symptom från två olika ställen vid två olika tidpunkter. Man ska ha MR-kamera, foton som är specifika. Man gör ryggmärgsvätskeprov och sammanställer allt det här. Och det ska också göras av specialister. Det tar lite tid. Ja, ja. Men först och främst så vänder man sig till vårdcentralen och så påbörjar man utredningen där helt enkelt.